här är Jan. Jan är en lagom tjock man i sina bästa år. Han är lärare på medieprogrammet i Tranemo gymnasieskolan. Jan gillar att busa. Gång på gång utsätts vänner och kollegor för diverse spratt. Att gömma saker är Jans favorit. Personal och elever på skolan är överens om att det är dags för Jan att få igen. MP07 bestämmer sig för att ta tag i saken. Adam kläcker en idé om att man kan göra fejkade lunchkuponger i datorn. Bra idé tycker övriga och pizzeria Pangea kontaktas. Filip bestämmer lunch med Jan, biljetter skrivs ut och de ges till vår mullvad Tobias. Tobias är generös och ger varsin biljett till Jan och Filip med den haken att utgångsdatumet är imorgon. Vi får nu träffa Jan när han är på väg in i en väldigt knivig situation. Och sedan vill jag vill bara ha vad har du något lätt? Sallad. Eller vill du ha dagens fisk? Nej, jag har bara lite sallad. Ja, jamma, det går bra. Ja, jag skulle äta egentligen på den där i sista dagen med fram, men jag vill ha samma sak. Det är okej, va? Men vadå, vad fan är detta då? Det är ju lunchkuponger. Vad fan har ni fått dem ifrån? Brandstation. Vilken jävla brandstation? Här. Jag har ju köpt detta här. Nej, det har de gjort flera gånger nu. Det är för jävligt. Så här ser våra lunchkuponger ut. Ja, var kommer de här ifrån? Vad fan, trycker ni egna lunchkuponger? Nej. De har ju köpt dem här. Vem är den signaturen? Ja, det vet inte fan. Hur länge är de här giltiga? Nej, de har ju inget sånt datum, men de ser ju så här ut bara för att man inte ska kunna kopiera dem. Ja, men ni måste ha datum på dem. Nej, någon som försöker lura mig här igen. Jag blir förbannad snart. Nej, ring polisen. Det ska du göra om det är så. Eller får vi polisa med eller inte få ut det, för de köpte de här biljetterna. Vad fan är de köpta någonstans? Nej, men de köpte här. Inte här på Pangea. Ja. Jo, men de står det så. Nej. Ja, men det har de skrivit själva då. Ring polisen nu, för det är inte första gången vi får dem här nu. Nej, fy fan. Det måste bli en anmälan. Ja, det ska ni göra om det är fel på det. Men det ska vi ta på, vi har kopieringsmaskin. Vad sa du? Har du kopieringsmaskin? Ja, det har vi. Ja, man kopierar de två då, för jag vill ju inte slänga dem. Nej. Men ring polisen direkt. Ja, men det kan jag göra. Det kan han göra sen. Du kan ta en kopia så du har kopia på den. Ja, men jag vill ha den. Nu visar det sig att du inte har någon papper i den här jävla maskinen. Okej. Att de inte gäller. De är ju köpta utav kommunen. Men var har du köpt dem ifrån? Nej, vi har ju fått dem därifrån. Har du fått dem? Jag har köpt dem. Ja, vem är det? Jag vill ha namnet på den killen. Ja, det är brandstationen. Brandstationen härifrån? Ja, det är brandstationen. Ja, det ska jag fan skriva upp. Det har du fått som personal. Ja, men det är någon du känner där då, eller? Ja. Ja, vad heter han? Ja, du kan säga brandstationen är utställaren. Det är brandstationen. Du är ansvarig, alltså. Så tar du en kopia på de här. Men de här vill jag ju ha för dem, jag har ju ett värde. Nej, men det står ju inte ens på dem, hur mycket har du betalat för dem? Nej, det står ju lunchkupong, står det. Ja, men hur mycket har du betalat då? Det vet jag ju inte vad de... Nej, men då kan du ju inte ha betalat. Jo, de är betalda. De är har du tryckt dem själv, eller? Nej, jag säger ju till dig, lyssna vad jag säger. Ja. Som brandinsningsman i Tranemo kommun så får du sådana här förmåner, bland annat sådana här biljetter som de har köpt in. Ja. Och påstår du att du är falska så säger jag heller, ska du ringa polisen, jag behåller dem här. Då får jag ju utreda åt andra hållet. Ja, men hur mycket har du betalat då? Du säger att du har betalat. Ja, det vet jag inte vad de har betalat. Det är samma om du jobbar på ett företag och de ger dig fin lund. Men då har du fått den utav någon då? Jag har fått dem därifrån, men de är köpta. De är jag vill ha ett namn. Nej, det är brandstationen här som har är igenom. Brandstationen här i Tranemo? Ja. Och du heter? Ja, det har ingen tydelse. Det är brandstationen. Nej, men det är du som försöker äta för dem här. Ja, då måste du kan skriva upp min namn och där. Kan ringa mig. Men du kan inte anmäla mig. Du får använda brandstationen, säger jag ju. Vad har du för namn? Jan. Kocked. Va? Kocked. Skriv ner det där.
det. Så. Är det samma person, han som påstår att det är han? Det är jag. Ja. Men då gör jag polis. Den stilen ska du inte köra mot mig. Alltså? Utan det får du göra på ett landstagning. Ska du inte göra mot mig? Nej, men du kan inte komma in med de här till mig. Nej, men du säger nej. Men då får jag göra samma sak tvärtom. Jajamän. Anmäla vem är det som är skrivit ut. Det är ju väldigt intressant att veta. Jajamän, det vill jag också veta. Det är ju någon som har blåst någon. Ja, jag kan ju liksom inte bara säga det. Det är ju därför inte jag ger dig de här. Nej. Därför vill jag att du ska ta en kopia på dem, för jag vill ha kvar de här originalen. Jajamän, jag ska ta en kopia på dem. Men nu måste jag ju fått in flera sådana. Ja, det var någon som kom in, men jag var inte här då. Vad hade de käkat för dem? Trodde de som jobbar här att det gick och käka för dem? Ja. Jag kan ta er här emellan. För det måste ju vara ett 20-30-tal stycken. Det är ju lika många som ni använder. Är du med? Jajamän. Vad vi fick dem, det är ju det att de gick och går ut idag. Nu funkar inte min kopiator bara för det här. Men det kan jag kan kopiera. Jag behåller den, så behåller du. Nej, jag behåller båda. Däremot kan jag kopiera en kopia till dig. Du jobbar ju här på skolan, va? Ja, jajamän. Ja, nu har jag ditt namn och telefonnummer här. Ja, jag är lika intresserad av dig som detta. Så ja, det är hans telefonnummer som står här, va? Ja, det vet ju inte han. Nej, jag vet att det är jag. Jag har inte huvudet med. Mm. Jag tar en kopia på den frågan. Men det kommer jag upp med imorgon. Ja. Ska vi göra så? Kocken! Ja. Du har blivit blå. Har du spelat in? Och du i stan är med! Ja! Och du är med! Och jag börjar bli förbannad! Vad fan, jag har inte gjort något här! Nej! Det var det sämsta idag! Och du är stan där! Nej, du får inte dra! Vad står du i? Jag har kul att jag behöver bli förbannad! Vad gör du?